Jag tänker visa ett litet insert, ett mini-mini-album som man kan sätta in i ett större album om man behöver lite mer plats för foto. Jag håller på med ett album, ett vinteralbum i Bobanis vinterpapper. Så här ser det ut, mer får ni inte se till det. Och där tänkte jag att jag skulle stoppa in detta här. Men det visade sig att även om det var tunt så var det ändå för tjockt. Så det större albumet gick inte att stänga snyggt. Så därför får jag väl ha det här lite separat sådär. Jag kanske åker iväg en helg eller något sånt där. Behöver inte ha så många foto i det. Jag klädde det i alla fall med papper. Och gjort basen i vit kardstock. Band. Och så som pärlstring. Och så öppnar man det så här. Och då är det en snögubbe. Och så här plats för ett foto. Här kan man också stoppa foto i fickan. Här har jag gjort en tagg. Har inte gjort baksidan än. Och sen är det sån här seam binding. Jätteroligt, lite i nylon, är nästan polyester, så man kan färga det och skrynkla det och riktigt trevligt är den. Så jag tänker ni, ja men det var då ett foto och så några där, det var inte så mycket. Men, ni ser här, gömmer sig någonting. Titta, här öppnar sig fyra rejäla platser för foto. Ska vi se här, ska vi ta det i centimeter. Varje plats är 10,5 gånger 15. Så det är nästan normalstora foto som man bara behöver skära bort lite på kanterna. Och så kan man sätta på baksidan också om man vill. Så viker man ihop här. Så det tyckte jag var ett bra, men det var ju synd att det inte fick plats i det större albumet, men kan väl alltid fylla det med några fina vinterkort. Och det större albumet det återkommer jag med om någon vecka. Hej då!